berätta vad som hände i natt. Jag vaknade, jag tror klockan var lite i 4 eller någonting. Och så vaknade jag av en väldig smäll. Och jag var först lite osäker för att min hund skällde inte. Så jag tänkte att om jag ändå drömde, för han brukar alltid skälla. Men jag hörde konstiga ljud och så jag gick ner och då hörde jag liksom att det sprutade vatten. Och så såg jag att mina skåpsluckor och allting, eller all inredning bara låg överallt på golvet. Men jag visste inte att det var hål i mitt hus eller så. Och sen hör jag poliserna skrika att jag ska komma ut. Och jag förstår att någonting har hänt. Men jag trodde det var en bomb. Och att det därför hade skakat. Att mitt hus hade skakat. Men sen kom jag ner och så trampade jag runt i vatten. Och alla saker är hull om buller. Och fönster ser jag är borta i hallen. Och sen öppnar dörren och pratar med polisen. Och jag går ut. Och det är första året som jag ser att hela mitt hus. Att det är liksom hål. Och då har jag legat och sovit precis ovanför. Precis i rummet ovanför. Med sängen ut emot gatan precis där det hänt. Så precis under mig har detta hänt. Vad kände du när du såg det här och kom ut och såg hur stor förödelse det faktiskt var? Ja, alltså jag kände ju först liksom att jag borde vara tacksam. Eller jag är ju tacksam att ingen blev skadad och att det låg. Så jag blev liksom... Jag tyckte det var konstigt att jag blev chockad. För jag tänkte det här är ändå bara ett hus. Men man blir chockad. Jag var jätte chockad. Mm. Jag förstod inte riktigt hur mycket. Men jag var ute i 2 timmar. Och de sa att jag var jättechockad i början. Och sen när jag väl kom in här efter 2 timmar så svimmade jag. Oj. Men det är också för... Det har varit mycket. Alltså hela, här har varit så mycket folk och poliser och ambulans, alltså räddningstjänst och... Det är hemskt att se sitt hus så. Jag förstår det. Du säger att det var vatten i köket. Har det blivit vattenläcka eller var det räddningstjänsten som sprutade in vatten eller någonting? Nej. Det är vattenläcka. Så de var tvungna att gå in och fixa med det också. Så att, jag visste ju först inte så jag skrek aj. Men jag visste inte vad det var. Men jag blev så chockad av att när jag satte ner fötterna på nedanvåningen att det var vatten. Jag hade precis vaknat så det här var ju det var en chockartad upplevelse. Mm. Men du säger att du trodde att det var en bomb när det hade smält så högt. Hur skulle du beskriva smällen? Alltså det var ju någonting utöver vad jag någonsin har hört ju. För det, man tänker en smällare ut och sånt kan vara högt, men det här var ju en helt annan typ av jag kan faktiskt inte beskriva det, men sen just ljuden efteråt när man hör allt vatten som bara sprutar och att det luktar och så. Men jag var helt övertygad om att det var en bomb. Och jag trodde inte att den hade smält i mitt hus utan den hade smält någonstans utanför. Och att det, hade, att det gjorde att det skakade och att huset att det hade blivit så. Jag hade absolut ingen tanke på att en bil har kört in i mitt hem. Nej, när fick du veta vad som faktiskt hade hänt och vad tänkte du då? Alltså det var ju, jag stod och pratade med dem och de sa att jag skulle ta min jacka och mina skor. Och sen skulle jag försöka leta efter mitt koppel i all röra till min hund. Och då visste jag fortfarande inte vad som hade hänt. Så jag bara frågade vad det är som händer och vad det är som händer. Och sen när jag kom ut så såg jag då att det var hål in i hela huset. Mm. Och jag stod ju faktiskt i min hall där inte fönstret heller fanns. Men jag var nog rätt chockad. Mm. Så det jag kände där det var ju, jag vet knappt. Det känns ju overkligt bra. Ja. Sen kom ju alla tankar. Vad som hade kunnat hända. Ja, vad tänker du? Nej, men att jag låg och sov precis ovanför. De menar på att om bilen hade varit högre. Om det varit en större bil. Då hade det ju påverkat mig. Som låg där. Man tänker om någon hade varit nere i köket. Hade min son varit hemma. Om det varit helg och han hade kompisar. De är nere och lagar mat i köket. Om min hund hade varit ner och ätit lite på natten. Sådana saker.